Amy Hansen, fyrst danske mestare i Women's Body Fitness og nu showdown, et la førske mestare, hva skal du kalla det, klokke? Takk for det. Hvordan føles det å være, et la få bøyen om at du er eisen nummer ett her i landet nå? Det var deilig, ordentlig deilig. Forklare litt sin til rommet, det som hent jeg har sen, og kvitt kanskje du selv helst at det gikk som det gikk? Jeg var ikke kvitt det gikk som det gikk, jeg er kanskje bare en gående, men og bare en ordentlig gående, så ja. Hva innebär det att man går an där till Women's Body Fitness? Att man har finns det rätta mat när man har sovit nog och finns nog väska och allt spel bara. Kanske syns det bättre än tjejerna. Det var allt. Nej. Men ja. Nei, vi ser meg at vi har flent av løsene resursene på en tar enn to sørste ut som om to er arbeidsongstene i her. Hva er det som skjer? Nå blir alt bare smelt av alt, ja. Ja, simpelt enn alt er brunnet for speklet, ja. Heldigvis. Hva ligger etter fire man skal tennsprayes så nekk som tidsskolen gjør en sånn kapping? Jeg har alltid en tro i fire løa, og så en rikve av meg opp, som ikke er av meg. Och så, ja. Och till bara en parter att showa någonting för att kunna visa en kroppen bättre fram. Ja, man kan ju blåsa inte bättre utav det. Man är sin demiska att stötta på. Men hetta om hon tar blåa Danmarks mästare nu, Burn Showdown, mästare, ett land förra mästare som vi kallar det. Några månader då? Hette en extra. Hette faktiskt, hette cool. Ja. Kvui är hetta större än Danmark? Är det till er färgen eller? Till er färgen, man kommer ifrån och alltså... Man kämpar lugga hårt. Det huxar jag faktiskt tar jag börjar att arbeta med tillhet här i Isne så huxar jag okej. Okay, ja, men det kanske bara. Då senaste två senaste kapingen och så sånt nu och stilla rollet hyggligt. Men det är också lugga hårt som eller att man arbetar kan lugga hårt som till Danmarks mästerskap och Norrländsk mästerskap och så vidare. Och arbeta hårt. Hur snäck var när vi gick för till att Jessica Clarence lands på kapings med dig? Ett vegan. Ja. Det är från vänjning till mat till allt. Till allt, ja. Jag är så lite sjuk alla vegna, Aaron. Så det är gott att det är legal, lukast. Jag kommer med all. Du ser det sista kappen i snö som kappen går an. Och du vet att du tränar nog så lunchen. Vad sker nu för Amy Hansen? Nu är det pausa och... Anna tog i allfören och så arbetar vi fram mot EM som är i maj. Kanske. Först ut hos kroppen här då, att när det är. Så då tar du inte att bara ut att du har varit i EM? Vi ses nu och så nästa år. Ja. Lycka mycket kvart så då. Om tjena till lucka vi att ha vunnit Burn Showdown 2016. Tack för det.